Hörs det när jag dricker? Gör båda så titta. Vad är det roligaste med att spela allsvenskan? Ja. Oj. Det är ett stort intresse kring allsvenskan. Det tycker jag märks. Det är mycket publik på de flesta matcherna. Och ja, men det... allsvenskan är ganska charmig med det. Alltså att det oftast inte ett eller två lag det står mellan liksom. Utan det är många lag som kan vinna allsvenskan. Alltså det känns som att alla matcher är 50-50. Alltså det är liksom inte ett enda lag knappt som du spelar mot och du vet att du kommer vinna innan. Alltså i många ligor så är det ju typ så att det är två, tre lag som det står mellan som är ganska överlägsna och sen får de andra slåss om de andra platserna liksom. I allsvenskan känns det som att nästan varje år så är det något lag som surprisar alla liksom och överraskar lite och är med och slåss om det. Så på så sätt tycker jag att allsvenskan är väldigt rolig. Jag har ju inte så mycket att jämföra med så. Nej, men superrätta var jag. Som väl, ja. Du kollar ju kanske på något annat. Ja. Pelle Frick. Tuffaste spelaren. Att möta då i närkampsspel och sånt där. Svårt alltså. Ja. Jag tycker sånt är svårt. Men tuffaste i närkamp, är det det du menar? Alltså sån. Alltså en tuff spelare. Inte, det kan ju vara en tuff spelare som är väldigt duktig. Så det blir tufft på det sättet. Jag tycker det var en väldigt konstig formulerad fråga. Jag kommer inte på någon så som jag tycker är jättetuff. Det känns som alla är ganska fysiska och alla lag har någon som man har mött. Du kanske har någon ytter du har mött som sticker ut? Nej, du har tagit ner de flesta. Nej, men alltså, det beror på vad man menar. Så alla har ju sin spetsegenskap liksom. Mm. Alltså det är många. Vi kommer inte på så många namn här, märker vi. Oh, det är en bra fråga däremot. Jag låter jag fick svar på den. Micke tog ju min plats en gång. BK Häcken där 2012. Då trodde jag att jag skulle starta som forward, men Micke fick upp som anfallare. Och Stefan har sagt att det var den bästa anfallsinsatsen någonsin. Ja, jag och David Elm spelar på topp. Kompletterar varandra ganska bra. Ja. Så att jag tror Niklas hade varit bäst. Mig som vänsterback tror jag hade blivit ganska dåligt. Högerback kanske jag hade kunnat göra helt okej i någon match, men vänsterback är inte min position tror jag. Nej. Så Nick hade väl gjort det bäst. Oj, nej, bra fråga faktiskt. Men det har ingenting med tatueringen att göra. Jag har spelat i Långhammar långt innan ens jag tatuerade mig. Så att det har med en känsla att det är match för mig. Alltså det var jättedumt när jag började med det. För sen flyttade jag till Grekland. Och då kunde det vara ganska varmt på sommaren och sånt. Och inte skitskönt att dra på sig ett sånt underställ. Långarmat underställ liksom. Ha det när det är 40 grader att spela. Det var onödigt. Men jag har hållit i det. Och det är just för att jag tycker det är en sån grej, det är match för mig att dra på mig det här understället, liksom ha det långarmat. När jag spelade i Elfsborg i första vändan så hade vi till och med valet innan säsong att välja en långarmad version på matchtröjan. Det var inte skitsnyggt, så de tog bort det. Men då spelade jag med det istället. Sen gick jag över till underställ liksom. Jag kör gärna både guacamole och gräddfil i så fall. Ibland slänger jag lite crème fraîche också tror jag. Men skulle jag välja något av de tre så är det nog gräddfil skulle jag säga. Jag kör gärna med någon sån här chipsbit till. Nu får du typ ranch eller någonting. Jag kör gräddfil. Och så köper jag ranch, sån chipsdipppulver och häller i gräddfilen. Det är mitt svar. Det är perfekt. Man har ganska mycket tid, vissa vardagar.
Och ja, det var väl det som var positivt. Sen råkar vi i och för sig iväg på helger och sånt där, ja. Man missar lite helger och sånt. Så jag tänker att det är inte vi som drar det tunga lasset liksom. Inte du. Per gör väl mer hemma än vad jag gör. Borde fråga våra mammor. Ja, det är väl våra. Men jag tycker det funkar ganska bra. Ett stort ansvar. Alltså så, det blir ju så. Jo, men lite mer. Ja, det är klart. Nej, men det passade väl bra. Alltså det kändes som att när vi diskuterade det fram och tillbaka hemma liksom, att det kändes som rätt period. Vi hade alternativ att stanna. Både i Tyskland och vi hade från Grekland och Cypern. Vi kände väl att vi hade gjort det redan lite. Och det kändes som att det blev en bra matchning med Elfsborg. Att liksom Elfsborg hade gjort några år där vi varit nära och liksom verkligen sluta på topp liksom. Och jag kände väl att jag var i så pass bra form att jag skulle kunna komma tillbaka och hjälpa till. Jag ville inte att det skulle vara så här att man gör något år och så känns det inte riktigt bra i kropp och sinne liksom, utan jag ville att när den dagen jag skulle komma hem att jag fortfarande kan prestera på topp. Och det tycker jag att den matchningen blev kanon. Det gör du. Det gör du. Det tycker jag. Det gör jag. Målgest. Så. Sen så. Det är väl teckenspråk egentligen. M. Och så är det att Millie, min dotter, och så Melvin, min son. Och så är det internationellt teckenspråk med jag älskar dig, eller er då. Eftersom min dotter har en hörselnedsättning och lär sig teckenspråk, så blir det en hälsning från planen till framförallt henne. Men sen fick jag ju lägga till Melvin också. Så det är där det är. Ja, jag ska driva företag. CCR är min plan. Sen får vi se hur långt de har kommit när jag har tänkt att sluta och sådär. Men jag tänker bli kvar i Borås i alla fall. Det är där det lutar mot. Ja, det tänker jag också bli. Du vet inte vad du ska göra efter. Du vet inte. Vi pratar om det varje dag, vad Niklas ska göra. Skrik. Men vi har säkert någon roll. Vi har säkert någon roll åt dig, ja, faktiskt. Ja, tänker jag också det. Ja. Jag är många bra kompisar. Så... Ja, du är bra på mycket. Ja, eller inget. Så kommer också det. Nej, svårt. Jag har ingen aning. Just nu så är det bara 100% fotboll. Liksom. Jag tänker inte på något. Försök att inte tänka så mycket på vad man ska göra efter fotbollen. Alltså fotbollen har varit alltså allt liksom i hela ens liv egentligen. Så det är så svårt att tänka sig ett liv utan fotbollen. Det låter lite dramatiskt, men det är lite så jag känner. Så att jag försöker ändå så här bara nuet. Så njuta av fotbollen så mycket som möjligt. Så får man ta det den dagen den kommer. Vi kör en väggmålning, du och jag tillsammans kanske. Ja, Fattar inte varför inte Nicke får den. Det är nog bättre nu. Bara kör. Känns som du blir mer. Kommer bli större i koll. Väggmålningen på Anders är jäkligt cool alltså. Det får jag ju säga. Det känns speciellt. Tycker du borde ha en läktare? Jag tror inte jag kommer få något sånt överhuvudtaget. Men en staty hade ju varit nytt. Ja. Den hade man ju... I guld. Sparkat ner nu. Ganska så snabbt. Ja. Vi kör staty då. Ja, det får vara något litet. men jag skulle säga Grekland. Aten. Jag trivs väl framförallt liksom att framförallt att det där körde man engelska. Det var ganska enkelt att komma in i laget så direkt då. Många spelare som är från andra länder. Vi hade ju kanske i de både Panathinaikos och AIK så kanske det var 80% utlänningar och resten greker. Så det blev väldigt enkelt. Alla var i samma sits liksom, även för min fru då liksom. Det var väldigt enkelt för att tjejerna var i samma sits liksom. De kommer från ett annat land och ska liksom, det blev att de umgås väldigt mycket. Så det blev väl att familjen
trivdes oerhört bra i Grekland. Tyskland trivdes vi också jättebra. Men då kom vår corona inblandat också. Det var så här mycket restriktioner. Man fick inte träffas så som man ville och sånt. Så då, men i laget så trivdes jag väldigt bra. Men i Grekland som helhet så var det fantastiskt. Jag vet eller sämst. André Boman. Boman hade varit sämst i det. Sorry. Och bäst. Bäst. André bäst. Jag vet inte varför. Jag tar det bara. Ja, men kanske. Ja, kanske. Ja. Jag tänker det finns många som har varit bra i det. Nej, det hade det inte. Jo. Nej, man ska inte ha det. Jo, men jag tror... Typ, lägg ner det där. Men det gör de här också. Ja, men de är bättre ut med så som de har. Okay. Ja. Nej, det är inte så många som skulle klara av det liksom. Så det känner jag. Du gör den. Ja. Ja, så är det. Det är bra. Mm. Oj, vilse. Det kan det. Kan visa det. Ja, men det behöver inte vi, det är inte skitsvårt liksom. Släpp jag ut det, släpp ut här. Det. Ja, men nej. Så ska vi ha så roligt? Ja, det ska vi. Så jävla, ha? Snyggt. Så här hade man inte kunnat ta det. Jo. Så, det är inte så svårt. Nej. Jag sätter mig upp det. Det är inte så svårt liksom. Nej. Ha? Är det svårt? Nej, inte svårt. Nej, vi klarar det. Så, färdig. Oj. Nej. Du är rolig. Glädjespridare, Nicke. Det tror jag alla som har träffat honom har upplevt. Och det är väl härligt att ha dig tillbaka i laget. Känns som du har roligt med de flesta liksom. Det behöver inte bara vara med de äldre eller så, utan jag tror alla i laget, eller många i laget, hade nog valt Niklas som en av de roligare i gänget och glädjespridare. Och det är jäkligt viktigt i ett lag att kunna ha kul vid sidan av planen och även under träningar och lite sådär. Kanske inte skämta allt för mycket på match och när vi väl tränar, med runt om liksom. Att vi trivs tillsammans. Och det är väl din bästa egenskap, tror jag. Ja, jag vet inte. Ni ser. Men jag tror du har svårt att hitta något bra. Nej, jag har skitbara på grejer om dig. Alltså, jag skrattar åt alla dina skämt. Inte som vi kan säga här liksom. Jag skrattar åt allt du säger. Det är en bra egenskap. Det är skitbra egenskap. Han är skitbra kompis på det. Alltså så här, alltid skratta åt mina skämt liksom. Annars är det bara jag som skrattar åt dem. Nej, men vad Per är ju, skulle jag säga, är ju... Ja, men nästan lika rolig som mig. Alltså så. Ja, men och du är ju jävligt rolig med många också. Alltså du är också väldigt, väldigt duktig på det här med att snacka med alla. Inte bara välja dina kompisar liksom och så. Utan du snackar ju också med allihopa och tar ett väldigt stort ansvar i gruppen. Mm. Det är du grym på också. Tack. Och liksom du är ju också snäll. Ödmjuk. Jo. Men så tycker du. Ja, men du har ju också den här energin som är väldigt härlig och som smittar av sig. Du gör ju mig flamsig liksom. Alltså så här, ja, men det är så, det är en väldigt härlig en bromance. Tack. Gud. Mäktigt. Bara, ja, men det är en stolthet liksom på något sätt. Jo, men det är ju häftigt ju. Alltså, jo, vi har ju spelat innan ihop. Ja. Alltså, så det är inte... Det är, men det var ju... Alltså, det är också en sån grej som... Alltså, om inte Per hade varit i Elfsborg. Alltså, så hade det ju varit en av de här grejerna när man sitter hemma kanske och diskuterar. Så här, vad ska vi välja och bla bla bla. Då fick jag ju en av dem... anledningar är väldigt liten i och för sig, men en av de anledningar som gör att så här, man det överväger mer och komma tillbaka till Elfsborg. Det är ju väldigt fint. Eller? Väldigt liten. Ja, men, ja, det är ju jävligt som liten. Som den statyn jag skulle få. Ja, lite kanske, men lite mindre till. Nej, men ja, nej, men en sån grej. Alltså, alltså det är ju en kompis givetvis. Men också en väldigt duktig
duktig fotbollsspelare och en väldigt viktig person för Elfsborg och Borås. Och det är väl häftigt att kunna skryta om att man spelar med Frikadona. 42. Ja, jag kommer ljuga. 43. Alltså, 36. Nej. 41 har jag. Nej, det har jag gjort. Det har jag gjort. Är du dum eller? Skojar du eller? Vadå på? Va? Skojar du? Fotbollsskor har du typ 41. Jo. Okej. Okay. Varför skulle du inte ha det eller då? Skojar du? Varför skulle du inte ha det? Nej, nu får du börja se jättedum ut här. Varför säger du det så? Har du 41? Ja. Okay. Varför skulle du inte ha det? Nej, jag trodde du hade 39,5. Nej, men nej. Nej, okay. Det var någon annan. Det var någon annan. Jag var helt säker på att det var 40. 40 var jag säker på. Jo, men 41 är ju det. Typ 40. Ja, men så här, jag kan ju spela med 40 och 2 tredjedelar kan jag ju spela med. Liksom. Okay. Men då gör det ont i tårna lite. Ja. Vad hände precis? Åh, det var jättekonstigt. Vad det? Bra avslöjande. Nu spänger jag länge jag låg i baren. Oj. Faktiskt. Sparande. Ja, på hög. För du vet inte vad du ska göra efter karriären. Exakt. Smart. Så att du försöker spara så mycket som möjligt. Smart. Jag med då. Intråkigt svar. Ja. Bilen är dyr. Även om den är gammal. Men jag måste laga den hela tiden. Allt är fan. Det är tråkigt. Ja, jag vet inte. Räntan har gått upp. Om någon har missat det här. Det tror jag inte. Det är dyrt. Ja. Mycket pengar på det. Mm. Ja. Ja. Tvekar du på den? Nej. Niklas. Mm. Men jag vet inte varför. Det känns skit. Alltså, vad ska jag... Letar efter en egenskap här. Vad sa du, en spelare? Ja. Slutar inte du annars? Nej, hon är inte topp 5. Det hade varit schysst. Ja, men, ja. Jag hade valt dig. Ja, okej. Okay. Ja, jag hade valt dig. Men då. Känns som att du är duktig på sådana här överlevnadsgrejer, typ. Ja. Mm, känns som det. Tror jag inte. Tänk dig i en sån krigsmöjning och springa runt och jaga små apor. Vissa grillar sen. Ja. Du är bara på fiskar och sånt där. Ja. Du hade hållit humöret uppe på oss. Ja, för jag hade nog försökt stanna. Jag hade nog försökt vara positiv så länge liksom. Mm. Det känner jag. Du är bra i solen också. Ja, Boman hade ju inte kunnat hänga med. Han har bränt igen sig. Han får vara i skuggan hela dagarna. Du hade bara fått stå och skydda mot solen. Det var ett skittråkigt, så kan det vara. Nej, men det... Det är magiskt. Mm. Det är coolt. Det är lite så blandat ändå. Det är klart man blir stolt och sådär. Och så kan man känna lite att man blir lite så... Nej, men sluta nu, liksom. Sluta. Nu blev det för mycket. Nu blev det för mycket. Men det är klart att det är underbart så. Om man taggar till. Så, och det är en riktigt bra ramsa min också. Ja, ah, jäkla. Ah. Jag blir ju mest glad när Frikadonas ramsa kommer liksom. Ah. Jag tycker det är så jäkla här bra. Den är helt magisk. Ja. Man blir taggad liksom när du blir inbytt liksom så kommer den. Mm. En annan måste ju springa några mil för att spela några matcher liksom. Spela några matcher. Var bra. Nej, en annan måste vara bra liksom. Nej, men det är klart. Nej, det är ju alltså... Som Frick säger, det är ju... Det är ett bevis på att man har gjort någonting i klubben liksom. Och mm. Att de kastar inte bara ut sig ramser till vem som helst. Så, yeah. Så det är klart det är en stolthet. Jo, men, ja, men det är väl snarare åt andra hållet där. Och lite så att man blir tacksam. Och nästan var lite svårt att veta hur man ska hantera situationen så efter match. Och så där, om de sjunger den och så. Men det är klart att lite hybris får man. Jag satt ju här och väntade en halvtimme typ. Och då hade du inte ens gjort dina rutiner med kallbad, varmbad och då var jag ändå typ femte sist. Ja, och jag var i gymmet. Jag var i gymmet innan, efter träningen.
Så att Niklas är sist varje dag, tror jag. Ja, det ska vi säga. Och jag kanske är näst sist, sådär. Vi är nog kvar längst, tror jag. Mm. Bland de längsta då. Och några till som är med ofta kvar. Ahmed är väl Ahmed och bäst, brukar vara kvar länge. Melker är kvar. Melker är kvar väldigt länge. Nej, det där har vi bevisat redan. Vi var på en sån fotbollsskola. Ja, det var vi. Det var ganska överlägset. Jag fattar inte att de ställde den frågan. Nej, det var sjukt. Nej, jag vinner armbrytning. Det är därför du alltid är i gymmet. Hörde du vad han har på sin tacos liksom? Det är klart att han vinner en armbrytning. Han checkar en tacos och går upp 5 kilo liksom. Han har crème frère, crème och toppar det med lite... Ranch dip. Jag äter ju bara liksom... Slät tacos. Kom inte fram till att jag vägde typ 20 kilo mer än dig, eller? Du var glad. Ja, men du väger 60 kilo. Du liksom. Säga 60. 80 är inte så mycket för mig. Du väger ju 0,1 ton, sa du det? Jag vill ja, det är, ja, det är, ja, det är, ja.